Jo, vad var det jag tänkte säga? Jag vill gärna checka med dig lite grann vad du tänker inför första kämpevalet och sådär. Och grejen är den att jag skulle faktiskt vilja att du valde mig. Som första kämpa? Mm. Varför vill du det då? Jo, därför att jag, alltså när jag började här, första dagen här på farmen, så tänkte jag så här, okej, det här spelet ska jag spela otroligt taktiskt, jättemycket strategi, och liksom, ja, jag gör vad som krävs för att liksom komma till final och vinna och allt det där. Hela baletten. Hela baletten, vilket som har blivit taget på olika sätt. Och jag vill inte riskera ett dåligt rykte, liksom, nej, efter farmen. Nej. Alltså det känns ju som att du är väldigt säker på vad du vill, alltså att du känner dig klar här. Men du kanske är jävligt taktisk nu, vet du, och står här och öppnar dig. Nej, men som du säger, att du kör strategi och nu står du och öppnar dig. Och så... Nej, men alltså, nej, det tror jag inte. Det var ju min taktik att, att vara manipulativ eller vad man nu ska säga. Inte fan vet jag vad man kallar det för. Det var min taktik. Nej, men du har rätt läget att hålla koll med alla lite sådär. Ja, men det är det som jag liksom, som inte har blivit gillat. Och jag har 3 barn där hemma som jag fortfarande vill ska ha respekt för mig. Ja. Och med det sagt så, jag vill gärna att du väljer mig som första kämpe. Mm. Jag kommer att välja Amanda som andra kämpe. Och Amanda kommer att klå mig. Jag har sagt till Ida att jag kommer att välja Amanda. Och att Amanda får en säker vinst. Men det kanske inte är vad jag vill. Att åka hem vill säga. Amanda vet att jag suger på sågen. Du har ju sett, jag kan ju fan... Vad gör du det? Jag tänkte på torpet. Jag bara, den där bruden kan såga. Va? Ja, ja. Jag såg att såga lite, fast jag bara satt det en gång. Ja, vi har ju stått här hela tiden. Min arm blir slut. Ja, men titta på mina armar. De blir helt jävla slut. Du tränar, tycker jag. Jag tar Amanda i sågen. Jag tar Fanny i sågen. Alltså, ingen utav de här, ingen här på farmen vet... Hur duktig jag är på sågen. Jag hatar såga. Det är det värsta jag fan vet. Jag har till och med gått och sagt till Björn att snälla Björn, kan inte du visa mig hur man sågar? Så även han vet att Sylvia kan inte såga. Alltså, hon vet att hon kommer få en vinst. Jag menar... Men jag vet precis hur man gör. Du vet, du drar sågen framåt och trycker ner. Drar sågen framåt och trycker ner. Alltså jag kan såga. Jag har jordens beslutsångest, men någonstans in i magen brukar man känna vad som är rätt. Jag vet inte. Jag kan liksom inte, jag kan inte motivera ut någon. Det är bara att jag måste välja ut någon. Först så tyckte jag att det kändes väldigt roligt att få fatta det här beslutet. Men nu tycker jag att det känns ganska jobbigt. Det är väldigt uppenbart att hon spelar taktiskt. Men jag lovar ingen någonting för då... Förutom en person? Nej, ja.